sig stund, håll i nåd och natte är inne. Zurch min buai, zammin ort väsen. Girli muror bi, girte hurme. Tengirmen uppsun hur till dålen umgursnisarna. Çolum hündeyt çoray min butsa jirne. Ecimin aysar sitilimin zorluğunu Zurhmin bu ay şunu ortbeysen Girli muror bi girte hurne. Min mardauhin ulemes min